Hej! Hur kan man lära sig ett språk snabbt? Jag kommer att dela med mig av min personliga erfarenhet och metoden som hjälpte mig att tala språket flytande och snabbt övervinna de svårigheter jag initialt stötte på när jag anlände till Sverige. Jag anlände till Sverige för 4 år sedan som invandrare från mitt hemland i sökandet efter ett bättre liv och större möjligheter. Jag lämnade mitt land på grund av de svåra omständigheterna både säkerhetsmässigt och ekonomiskt. Jag hade turen att få asyl i Sverige. Inledningsvis kände jag en djup känsla av utanförskap på grund av kulturen och livsstilen som var drastiskt annorlunda från mitt hemland. Utöver detta var vädret extremt kallt. I mitt hemland var vädret mestadels milt och varmt. Men den största utmaningen för mig var språket, det svenska språket. Faktum är att jag inte stötte på detta problem när jag ville lära mig att tala engelska flytande, eftersom vi i mitt hemland lär oss engelska i skolan. Därför var engelska ord mycket bekanta för mig, vilket gjorde det lättare att lära sig. När det gäller det svenska språket var det helt nytt för mig. Det var första gången jag någonsin hade hört dessa ord, denna musik. I början kände jag det skulle vara omöjligt för mig att tala detta språk en dag. Jag var mycket frustrerad och efter de första 2 månaderna började jag fundera på att lämna. Det var tills jag träffade David, en professor i språkundervisning. Han är verkligen en briljant person som talar mer än 6 språk flytande. Här kommer jag att dela med mig av metoden han gav mig för att lära mig språket, vilket gynnade mig enormt och gjorde det möjligt för mig att lära mig språket snabbt och enkelt. För det första, du måste börja med att lyssna och oroa dig inte initialt om du förstår vad du hör eller inte. Fokusera bara på att lyssna så att språket, dess uttal och dess intonationer blir bekanta för dig. Och gör inte misstaget att börja med att lyssna på musik. Börja istället med att lyssna på podcaster, eftersom talet i podcaster är lugnare och långsammare. Du kan också lyssna på nyhetssändningar. För det andra, prata med dig själv om alla dagliga handlingar du utför varje dag. Till exempel, om du vill gå på toaletten, säg det högt. Jag vill gå på toaletten. Om du vill laga mat, säg högt. Jag vill laga frukost åt mig själv och så vidare. Försök att säga alla handlingar du utför innan du gör dem. Jag försäkrar dig att du, på detta sätt, kommer att memorera alla dessa verb och deras ordförråd inom en månad. För det tredje, de saker du ser varje dag, försök att uttala deras namn ständigt. Till exempel, sakerna i ditt hus, som att säga television, stol, säng, tallrik, kylskåp, alla saker i ditt hus. Om du upprepar dem varje dag, när dina ögon faller på dem, försäkrar jag dig att du också kommer att memorera dem inom 1 till 2 månader som mest. För det fjärde, fokusera inte på grammatik i början, eftersom det kommer att få dig att känna att språket är mycket svårt och att det är omöjligt att lära sig. Fokusera initialt på att memorera ordförråd, adjektiv och några grundläggande fraser tills språket blir bekant för dig. Efter det kan du börja lära dig grammatik lite i taget. För det femte, var inte rädd för att tala språket felaktigt. I början är detta normalt och känn dig inte generad när någon korrigerar en mening du säger. Detta hjälper dig mycket att bemästra språket
och påskyndar ditt lärande. Säg inte till dig själv att du inte kommer att tala svenska förrän du har bemästrat det helt. I början kan du tala på det sätt du kan och låta andra korrigera dig. För det sjätte, börja med att lyssna på barnsånger. De använder ett enkelt och lätt språk som du snabbt kan memorera och komma ihåg. De är ofta kopplade till bilder, vilket gör det lättare för dig att memorera orden och upprepa dem. Du kan också köpa barnböcker och läsa dem, eftersom de har samma fördelar. Sammanfattningsvis vill jag ge dig detta råd. Börja inte jämföra platsen du kom ifrån med platsen du är på nu. Försök att ge dig själv en chans att anpassa dig. Försök att lära känna det nya samhället du befinner dig i utan att döma. Försök att delta i lokalbefolkningens aktiviteter, lära dig om deras seder och skaffa vänner bland människorna i det nya landet du bor i. Med tiden kommer du att märka att saker och ting börjar förbättras, att du börjar vänja dig vid landet och börjar tala och förstå språket. Efter 1 år eller 2 kommer du att börja minnas de första månaderna och skratta åt dig själv. Jag hoppas att detta har varit till hjälp för dig. Tack för att du lyssnade.